Jag börjar med Anna Brunström, professor. Är det i datavetenskaparna? Karlstad universitet i det här fallet. Ja, inriktning. Ni ska strax få varsin minut och berätta lite mer. Vi har då inte Mikael Abrahamsson, för er som har sett det på nätet. Han har blivit sjuk. Men Christian Gotare från Clavister, som har också varit med i arbetet. Så välkommen upp, Christian. Och Henrik Ishihara, för detta politiskt sakkunnig till Anna-Karin Hatt bland annat, men även Åsa Torstensson. Och nu din egen. Mm. Fri för, till på måndag, det här är spännande. Nu får vi reda på något. David Motander. Alltså alla har liksom inte poppat upp i programmet, men David har lovat att vara med i den här paneldiskussionen också. Eller egentligen inte paneldiskussion, utan de finns här som kunskapare och idéspruter till vad vi ska diskutera totalt sett. Ni får någon minut var. Anna, vill du börja? Och säga... Ja, ni som har varit med i arbete kan ju säga om det är någonting som ni tycker har varit särskilt viktigt eller någonting som du vill lyfta fram och komplettera Gunnars presentation med. Ja, jag tycker Gunnar har gett en bra översikt av det som vi har pratat om. Jag tycker det har varit väldigt roligt idag att se så många prata om infrastrukturen och behovet av en bättre infrastruktur. Därför att en del av startpunkten för det här arbetet var ju att vi ser att vi har många nya tjänster som kommer. Vi har mer och mer heterogena kommunikationsmiljöer. Men vi har inte riktigt, pratar inte så mycket om den vidareutveckling av infrastrukturen som då krävs. Så det var ju lite grann startpunkten. Så att jag tycker det är väldigt roligt att höra att det har varit uppe så många gånger idag. Du får lämna till Christian. Då får ni få dela på den där. Ja, jag höll på att säga, jag kan väl inte säga mycket mer än det, men det är bara att säga ja. Och genomgången tyckte jag var alldeles utmärkt, för det var väl i princip en väldigt bra hopkok utav det vi satt och diskuterade ett antal månader, höll jag på sig. Vi kan ju komplettera med att det på I-stiftelsens hemsida där ni hittar rapporten också finns en länk till den bunke av åtgärder som poppade upp under de här diskussionerna. När man gör en rapport så får man ju hålla sig i något, men det finns alltså en väldig massa funderingar på vad som behöver göras, och med tanke på han som försvann här, vem som ska göra det, det kan vi ju diskutera. Och vi var inte helt överens, kan jag tillägga. Nej. Inte alltid, men det var givande diskussioner. Vi går vidare till er som inte var med i själva arbetet. Har ni hunnit fundera någonting för egen del över internets infrastruktur och dess betydelse? Absolut. Jag har ju jobbat rätt länge i regeringskansliet sedan 2006, och jag har varit med på EU-nivå att ta fram Europas digitala agenda. Jag var med att ta fram den svenska digitala agendan. Så jag tycker att det är väldigt spännande att se hur det här arbetet ger ringar på vattnet och andra tar vid och tar fram sina agendor. Jag tycker att det är ett spännande ämne. Jag tycker att det är spännande innehåll. Jag har en del åsikter som vi kanske kan återkomma till, men det var ett kul läsning. Det är väldigt svårt att inte hålla med det som står i rapporten. Det finns två saker som jag fastnar på som jag tycker är symptomatisk för där vi är idag. Det ena är att Sverige, man får lätt känslan av att vi slår oss för bröstet, att vi är nöjda med dit vi har kommit, för vi ligger ju i topp. Så vad finns det mer att göra? Det är en sak som jag läser i rapporten också. Den andra biten är behovet av att se detta mer från ett centralt perspektiv och behovet av koordinering som jag tror lyser igenom på alla vinklar av digitalisering. Den tredje biten som jag kan läsa mellan raderna men som jag kanske saknar lite tydligare, det är behovet av en tydligt formulerad ambition. Och det kanske inte är den här gruppen som ska göra det. Det är kanske då mera Henriks gamla chefer som borde ha gjort det. Men vi saknar den ledande stjärnan. Spännande. Nu, är det någon som kommer ihåg frågan? Och det handlade om, ja, men vi har inte besvarat din fråga ännu, så jag hänger kvar i den här. En tillräckligt tillförlitlig infrastruktur för att klara de här, som du säger, samhällskritiska tjänsterna. Ja, sorry. Den har du där. Den är redan gått till nästa talare. Du får repetera, annars så hörs det inte ut. Ja, den infrastruktur som har byggts ut till hushållen är ju
mest ägnad till ett trevligt surf, inte till samhällsviktiga tjänster, och vi måste lyfta på något sätt. Och någon ska svara? Jag var ju kritisk i förra ja. Genomgången. Tittar man på den kravbilden som vi har diskuterat i den här utredningen, men även rent allmänt, så ska vi hålla helt och hållet med om den frågeställningen. Det har varit en... Vi litar på att marknaden så att säga löser problemet, och det är inte förenligt med om vi har en stat som ska driva väldigt, väldigt högkvalitativa lösningar på det här. Det kom, som jag reflekterade över innan, vi är 400 give or take fiberdragare i Sverige eller ägare. Och den där samordningen är inte lätt, därav problematiken med att vi är ihopkopplingar, det kan inte mäta rätt. Det här var upptaget redan i förra veckan med EU-parlamentarikern Gunnar Hökmark också. Så vi kommer, där kommer att komma förslag på hur det här ska mätas, och både mätbarheten men även hur man ska bygga upp näten kommer förmodligen komma upp. Jag tror att det du adresserar är väl egentligen precis det vi har försökt att underbygga i det här. Med de förväntningar som finns så måste vi få någonting som vi kan lita på bättre. Och den svåra knäckfrågan är vem av oss gör vad i det här sammanhanget. Nu har vi en fråga till. Ja, Håll den så att den är mot dig lite. Om man nu har tagit fram något som heter bredbandskollen, skulle det inte gå att ta fram en internetkoll också? Jo, som jag har förstått det så finns den faktiskt. Men däremot så har den inte släppts. Och vi hade den uppe till diskussion i stiftelsens styrelse här om veckan. Och då fick vi reda på att den är framtagen. Men det går inte att avgöra vilken länk som är den svaga. Och därför är det svårt att släppa den, för att den ger ingen vägledning om nästa steg. Men det väckte ju mycket tankar och funderingar från de som har deltagit från universitet och högskolor i om inte det här vore ett spännande område. Så tolkade jag er i diskussionerna. Att bygga vidare på. Anna kanske vill kommentera. Absolut, och det är ju något som man tittar mycket på liksom inom forskningssidan, att mäta och utvärdera näten på ett mer representativt sätt än bara med bandbredd. Så att jag tror att det här kommer. Det finns några sådana här liknande bredbandstester som har börjat att koppla in ytterligare mått, som till exempel fördröjning under last finns det nu en tjänst som till exempel tittar på. Så att det var ju en av de här punkterna som vi har på agendan här. Så det behövs ju både att vi får ett genomslag och en förståelse för vad internetkvalitet innefattar. Så att det krävs ju både att tjänsterna representeras som det, och sen också att vi mäter och kontrollerar det. Jag tror att det ligger en del i att försöka definiera internetaccess också. Vad är det vi köper? Vad är det vi anser att vi får? För det är ju väldigt svårt att mäta om vi inte har någonting att jämföra det mot. Så att det är lite hön och ägget i det här. Vi har väl alla i det här rummet varit med när man köpte PC-spel och sånt. Och så stod det tydligt, för det här spelet så behöver du en dator med så här mycket RAM, ROM, bla bla. Det kanske är något sånt enkelt som vi skulle behöva ha vad det gäller internetaccessen. Vilka parametrar är det? Vad har vi för valmöjligheter när vi handlar upp dem? Vad är mitt behov i förhållande till vad jag vill göra? Så det är också en sån uppgift som vi har identifierat. Absolut, vi behöver som användare börja ställa de kraven också. Ja. Jag har en fråga till er. Om vi tittar på andra kritiska infrastrukturer i samhället så har vi ju en statligt ägande till och med. Svenska kraftnät, transmissionsnätet för elektricitet i Sverige. Trafikverket äger vägar och barnvallar och till och med spåren därpå. Är det det som behövs för att få den typen av infrastruktur med den trovärdigheten eller den tillförlitligheten som vi efterfrågar nu i de här nya tjänsterna? Eller går det lösa på annat sätt? Christian, det ser ut som du studsar. Om vi tittar på den, vi kommer nog skilja oss åt här med ett par stycken. Tittar vi på den fasta fysiska strukturen när det gäller fibernät, så borde man införa samma lagstiftning som man hade på kopparnätet. Det vill säga PTS borde lägga det kravet gentemot den existerande. De kan vara flera spelare, det bryr mig inte, men det ska finnas exakt samma krav på leveransen. Sen den aktiva delen,
det vill säga om det är switchar eller routrar eller vad nu månde vara ovanpå, laget får uppåt. Det kan vara många spelare, men den fysiska infrastrukturen, vi har ett väldigt stort land igen, kommer jag ner till. Billigaste faktorn är när man gräver allihop på en gång och ett hål i vägen, inte när man är 20. Så att en ägare på den passiva infrastrukturen, den aktiva, kan du faktiskt splitta upp som du vill. Du kan till och med ha en aktiv om man nu vill leva. Ja, Henrik, det är intressant att höra din... Ja, alltså, jag kan tänka mig att förr eller senare så kanske vi kommer det läget. Men vi måste också då väga det mot de problemen som det här kan innebära då. Minskad intressen att faktiskt investera i ny fiber. Det finns väldigt många hushåll i landet som fortfarande inte har tillgång till fiber. Och att reglera då den här marknaden kan innebära att det blir minskat intresse av att investera från privata företag. Men jag är inte heller helt tillfredsställd med den här jämförelsen med vägnätet. Tittar man ut i svenska vägnätet så är det faktiskt inte Vägverket eller Trafikverket som äger de flesta vägarna i Sverige. Över hälften av vägnätet ägs av privata föreningar, ideella föreningar. Och jag tycker att det jämförelsen är relevant. Att ta tillvara kraften i civilsamhället gör att varenda krona vi väljer att investera får så oerhört stor multipelverkan. Alltså att varenda krona gör mycket mer nytta om man kan ta tillvara då den här stora kraften och intresset som finns, inte minst på landsbygden. Så att det där att staten måste till för att det ska liksom hända någonting. Sorry, jag tror inte på det. Alltså ska man kolla hur lång tid tog det för Televerket att bygga ut kopparnätet runt om i landet? Ja, det tog 60-70 år. Visst, det blev bra gjort, men det tog en himla lång tid och så länge vill jag inte vänta. Och då får jag motkommentera av den enkla anledningen att lagstiftningen kring internetaccess, den gjordes på 90-talet. Så att nej, den hängde inte ihop. Det här med att gräva ner någonting ut idag, vi har fiber ut till de första telefonstationerna, så det handlar om de sista metrarna hem. Och det är inte mycket att be för, det kommer att lägga sin kostnad. Antingen tar vi den på ena lappen där eller så tar du betala den på andra lappen. Det ska betalas i vilket fall som helst. Men för att man ska få någon konsekvens i det här, att det är en passiv infrastruktur och alla, du kan ha 20 spelare, 200 spelare på den aktiva. Det är inte ett problem. Men så länge man inte har den passiva och man kan definiera den att den ligger här. För vi kan ha två man. Här i Stockholm kan ni säkert ha 20 olika bolag i en gata. Och det innebär följdaktligen att om du inte kolokerar det här så kommer du få så oerhört högre, mycket högre kostnader totalt sett. Så att vi kan ha en lång diskussion om det. Då bryter vi den. David, du nämnde ju att Google, jag vet inte var, men ni bygger nät också. Tror du att det kommer vara mer allmänt utbrett att tjänstleverantörer bygga uppifrån och ner och börja leverera över sina egna nät? Därför det är det enda sättet för att få den kvaliteten som man vill ha till kunderna. Vi bygger nät, enkelt uttryckt, där ingen annan har byggt nät. Okay. I de amerikanska städer där det finns ett underskott på infrastruktur har vi sett att det finns ett behov av oss att göra det. Så det är teckning, vi har inte sett det behovet i Sverige. Fast på din fråga, jag är nog böjd att hålla med Henrik, för det, vi är ju i en rasande snabb utveckling. Och vi kan tro att vi har grävt ner tillräckligt med fiber, men vi har ingen aning om hur det kommer att se ut imorgon. Och vi kan tro att vi allihopa kommer få plats, det vet vi inte. Och jag tror det är väldigt viktigt att man behåller flexibiliteten och skapar incitamenten för de som är snabbfotade att driva utvecklingen. Fast med det sagt, det saknas ju någon som håller ihop det. Så att jag är lite kluven på den frågan. Är det någon som vill klämma till med någon fråga? Ni får tänka lite till. Jag fastnar också för det här med vägnätet. För jag inser att vi har ju koppar och vi har fiber. Men vi pratar ju också väldigt mycket trådlöst. Men är det inte just den här kombinationen som ska utgöra morgondagens infrastruktur? Att vi har fiber en bra bit och sen har vi trådlöst. Och ska det då vara skilda ägare på dessa eller är det... Vad går dina, långt sträcker sig din tanke med samordningen? Som aktiv utrustning. Till aktiv utrustning, okej. Okay. Ja. Framförallt så kanske vi också ska se att de här teknikerna är komplementära och att användarna kan ha mer än en teknik. För det är ju också ett sätt att bygga en mer pålitlig och tillförlitlig tjänst. Mm. För du har en fiber och sen gräver man av den, vad har du då? Då kanske du har en mobiluppkoppling.
Och om du då dessutom har protokoll och tjänster som är anpassade för att automatiskt utnyttja de vägar du har på ett bra sätt, då kan du bygga mycket mer pålitliga och tillförlitliga tjänster. Så att när vi pratar om tillgänglighet och tillförlitlighet, så är ju det här med att utnyttja multipla kommunikationsvägar och multipla tekniker en viktig komponent. Nu kommer en fråga till. Jag tar och kommenterar det sista. Och ofta är det ju då ett litet geografiskt område som blir av med sin avgrävda fiber. Och då brukar ju telenätet eller mobiltelenätet kanske inte ha kapaciteten som räcker. Och jag är nog inne på det här med lagstiftning på en lägsta nivå. Inte bara 100 megabit per sekund som ett mål, utan faktiskt en viss redundans. Nu vill jag bara betala mina 300 för min bredbandsanslutning. Men om 10 år kanske jag av medicinska skäl behöver en mycket tillförlitligare anslutning i hemmet för att kunna bo kvar hemma och få vård i hemmet. Men det har inte jag betalt för idag. Alltså så kommer jag inte få den möjligheten. En kommentar till det, att du kanske har olika kapacitet på de här näten, är ju också att idag ser vi då att i princip det mesta går över en best effort-tjänst. Men om vi tittar framåt så kan man också se att vi kan ha nya tekniker som kommer göra att vi kan dela de här resurserna på ett bättre sätt. Och om man då har begränsningar så kan man prioritera mellan de här tjänsterna, för att vi kommer naturligtvis ha vissa tjänster som är mer eller mindre kritiska. Så det är ju tekniker som man tittar på liksom, med software defined networking och de här delarna, att kunna slicea näten på ett annat sätt så att du kan få olika kommunikationskanaler för olika tjänstekvalitet. Ska vi hitta en helt annan diskussionsfråga? Är det att provocera och säga att kommer vi att ha några domännamn framgent? Hur ska vi adressera alla de här miljarderna grejer? Är det någonting som ni funderar på? Någon som har en bra lösning? Någon i panelen som har funderat kring den här frågan? Det är ju väldigt synd, för då försvinner kanske internetdagen eftersom intäkterna till i-stiftelsen försvinner. Så att, jag tycker ju att det är en dålig lösning att hitta på något annat, men icke desto mindre klarar det adresseringssystemet av den här anstormningen. Ja, en kort följdfråga. Har utredningen tagit ställning till nätneutralitet? Ja. Vad är svaret? Vi vill ha öppna nät, vi vill ha öppna standarder, och det ska vara öppna och tillgängliga standarder. Och det är inte bara fastställda utan även de facto standarder. Öppenheten befrämjar konkurrens, öppenheten befrämjar teknikutveckling. Och det har vi tagit ställning till i vår skrivelse. Det är en ny fråga. Du pratar om de här små detaljerna som ska kopplas upp. Som ska, får ett IP-nummer, borde ha ett namn. Det kan bli jobbigt om det är 50 miljarder. Eller vad vi pratade om tidigare. Hur många tidigare. Har IKEA då? Det kanske Jag vet inte hur många varugrupper de har. Men det, problemet är väl närmast att vi måste ju få in IPv6 här, va? Idag så har vi IPv4 i Sverige i stort sett. Det finns några som har börjat med det. Nordvästra Amerika var väl som har slut på IP-nummer nu, utan de måste ju gå över till IPv6. Men varför händer det ingenting i Sverige när det gäller IPv6? Det är ju en rätt stor marknad, va? Många av oss sitter hemma med gamla routers som inte kommer att fungera heller, så då får man sälja nya sådana också. Ja, vi lyssnar här. Vem vill börja? Varsågod. Om vi tittar på V6, jag satt tidigare på Ericsson som ansvar för IPv6-delen. Det stöds i samtliga mobilsystem som säljs idag, har gjort sedan 2004 i princip. Vad det handlar om är att operatörerna har inte slagit igång det. Det har inte funnits marknadskrav. Vad jag kan se handlar det mer om tröghet internt hos operatörerna. De har slagit på det på bredbandsaccessen på Telia. Jag tror att bredbandsbolaget har slagit igång det också. Jag hade för mig det, men i alla fall, Telia i alla fall, där är definitivt V6 gångslag. Så att lite beroende på var man befinner sig i fas. Sen handlar det också om att man har inte haft utrustning. I många lägen så har det funnits, problematiken har varit traverseringen mellan de här två. Jag ser inga problem varför man kan slå igång V6.
Slovenien är ett bra exempel. Jan Zords. De har gjort det sedan 2005-2006 tror jag. Så det finns inte ett problem. Det är nog mer ett marknadskrav. Folk som sitter ute i hemmet, de kräver inte av operatören WC. För de flesta vill inte ens bry sig om det. Om jag ska vara alldeles ärlig. Nu får vi en liten replik. Jag har ju problem med min kylskåp hemma som inte kan tala om för mig när mjölken är slut nu. Därför att IP-numren räcker ju inte till. Nej, det är synd. Du får börja dricka, ja, där, du får börja dricka öl. Det är ju där vi kommer att hamna. Nu 70 000 såg jag man kunde få köpa ett kylskåp och frysskåp för mig, som nu är uppkopplat. Då gäller det att det kommer grejer till det också. Men då kräver ju då att det finns IP-nummer, annars går det ju inte. Ja, men vi må, som jag sa innan, vi är ett litet land, vi är lite mängd befolkning, stort land. Kina har ett extremt problem. Jag sitter just nu med kineserna och jobbar på det. Och det är att de till och med internt på sina egna privata operatörsnät sitter och nattar sina egna delar mellan de olika mobilsystemen. Alltså regionerna, vi pratar till och med regionsnivå. Så att det här är inte ett tekniskt problem, det är en tröghet i systemet och den tekniska. Som vi sa innan, dataavdelningarna eller driftavdelningarna har enormt svårt att få ta det till sig. Jag kan ju tala för statsförvaltningens del. Jag nämnde tidigare den svenska digitala agendan. En av åtgärderna i den var ju att alla svenska myndigheter senast 2013 skulle gått över till IPv6. När jag nämnt det så har det ofta hänt att åhörarna skrattat åt mig när jag sagt det. Och det är PTS ett lysande undantag. Men väldigt många andra myndigheter har ju så att säga dragit fötterna efter sig. Jag vet inte hur många gånger jag har hört att jo, men vi är ju så speciella. Nej, det är inget bra argument. Och där har vi då den gamla oxenstjärnska förvaltningsmodellen där då vi har lite begränsade möjligheter att styra förvaltningarna. Jag tror också, som Christian är inne på, att vi måste få in det måste bli ett praktiskt problem, ett konkret problem. Och när man väl ser det framför sig konkret, då tror jag att det kan gå väldigt snabbt. Men än så länge så har ju konservatismen präglat IT-systemen och förvaltningarna. Har ni några, får ni frågor? Funderar ni på Google över IPv6? Det är jag helt övertygad om att vi har. Jag vet dock inte om det, men jag menar, vi har ju ett problem nu. Men vi har ju slagit i botten eller taket eller i väggen vad ni vill. Vi har ju ett konkret problem nu. Fast inte så synligt i Sverige, kanske då? Du kan ju svara på vad vi på Google tycker. Definitivt så är det så att Google stödjer V6 fullt ut. Ja. Det finns ingenting att tveka över, även om kommer V4 och V6. Då lämnar vi den just nu och så går vi till Jan Flodin. Varsågod. Tack. Jag är Jan Flodin, medlem i Internet Society. Om vi nu ska ta det med V6 först, så ja, visst, jag når Google på V6 men måste tunna via mitt Telia Fiber som jag inte får fast jag begärt det, för jag måste vara företag då. Så att det är inte riktigt så att ingen begär. Jag som har begärt det mycket och även i alla sammanhang. Om vi tar det här rent allmänt med svårigheten att jag kan säga en sak till om IPv6 som jag lärde mig på ett annat seminarium tidigare. Det är ju att det har blivit så akut nu att vi inte ska fragmentera nätet på teknisk nivå. Därför att i andra delar av världen så återanvänder man samma IPv4-adresser som vi har här på vår kontinent. Med tanken att ja, det är ändå ingen här som vill nå just min dator. Och det går ju inte då, därför att jag rotas ju då till närmsta dator. Och då börjar det bli riktigt allvarligt, för då är det inte ekonomi eller politik som fragmenterar internet. Utan då gör vi det faktiskt på den grundläggande nivån, på den kritiska nivån. Så att någonting måste göras. När det gäller det här med kritisk infrastruktur för våra krismyndigheter. Mellan 10 och 20 år sedan så var jag inblandad i det. Jag är gammal statstjänare inom området. Och då försökte vi också se till att utarbeta spesarna, bland annat med PAF och andra, för baskrav för myndigheter när man upphandlar sin internetinfrastruktur. Jag sa på den tiden också att de flesta av våra krismyndigheter var ett yxhugg bort från internet bara till att börja med. Man hade konstiga DNS-uppkopplingar och annat också som gjorde att man inte nådde för att man skulle kunna rota dit. Och det stora problemet är, som du nämnde, självständiga myndigheter som fattar eget beslut i sin upphandling när det kommer till dags ände, oavsett vilka normer man försöker ställa på dem. Så det föll. Jag tror det har varit två utredningar under min tid där som föll. Därför att myndighetschefen är minsann självständig och fattar sitt eget beslut utifrån den budget och de krav han bestämmer. Så att det är svårigheter att fråga vad som har hänt där egentligen. Ja, alltså, Henrik, kan du kommentera? För när jag var ordförande i
ja, vad det blir. Den tidigare regeringens IT-politiska strategigrupp, då jobbade vi väldigt mycket med de strategigruppen. IT-politiska strategigruppen. Då jobbade vi väldigt mycket just med departementen, alltså just med att lyfta, ambitionen var att lyfta kunskapen i departementen så att man skulle kunna bli en bra kravställare. För allting som stavades IT gick ju då till infrastrukturminister Ulrika Messing på den tiden, som sa, det här är ditt bord. Och då försökte vi säga, nej, det här är ert bord. Ni måste bli avancerade beställare. Om det i sin tur ställer krav på infrastrukturen, då kan ni ställa de kraven på Ulrika Messing. Men annars så måste ni lära er att det här är frågor som är era. Och då kan man ju fundera på, finns det några kvar som vi utbildade som fortsätter de här tankarna? Eller är det som att börja om igen i regeringskansliet och i myndigheterna med den här förståelsen för att man måste vara en avancerad beställare, man måste inte kunna IT eller internet, men man måste förstå hur man använder det och vad det ställer för krav på den egna verksamheten. För att jag tror att väldigt mycket är fortfarande ett kunskapsglapp. Och om man förstår det, då kanske man också lättare skulle kunna samordna och inte försöka uppfinna hjulet själv varenda gång, utan kanske fånga det som vi har försökt säga här, att upphandlingarna måste bli mera likartade eller strukturerade i sina grundkrav. Vi måste kanske hjälpa till och formulera grundkrav för till exempel internetaccess eller vad det nu är, så att man driver den här kunskapen mer och därmed når en större enighet eller samstämmighet. Men hur känns det så här nu när du har lämnat? Du kan säga lite mer fritt hur det är. Ja, den här veckan är ju lite speciell, för att det är sista veckan då jag har min egen hatt på, och jag tar på mig en ny hatt på måndag, så jag får verkligen njuta av möjligheten att prata för egen del nu. Den frågan som, alltså, det är inte bara IPv6, det är andra frågor också, men just den typen av frågor är egentligen det som är mest frustrerande. Det fanns strukturer som gjorde det oerhört svårt att styra. Vi har olika möjligheter att styra myndigheter, men inte på den mikronivån. Och om vi kallade upp oss en GD för en myndighet, så vi diskuterar ju inte internetprotokoll direkt. Och det stod inte regleringsbrevet. Nej, och det här är frågor, alltså, jag lovar dig, vi har fört upp tanken att inkludera det i regleringsbrev, men de regleringsbreven ska, det är alltså regeringens sätt att styra myndigheterna på. Det sker, det som inte står i regleringsbrevet, det sker inte göra. Antingen budgeten eller också regleringsbrev. Och vi har haft en diskussion om man ska inkludera det där, men det hör inte hemma där. Det är på så pass låg detaljnivå. Så att jag har faktiskt inget bra svar om man ska gå ut och väga. Mehmet Kaplan kanske löser det bättre, men jag önskar honom all lycka till. Ja, men det här är ju infrastruktur i sitt nötskal, va? Det är 2015. Är det, vad händer då? Alltså 2015, alltså 2013 var ju målsättningen i den digitala agendan. Och då tänkte, när vi tog fram den 2010, så tänkte vi 3 år. Det ska inte vara något problem att införa det. Och vi har inte kommit så långt, tyvärr. Det är rätt otroligt så länge som vi har haft IT. Ja, man kan ju referera till den här upphandlingen som Stockholms stad gjorde, IT-upphandlingen som nu är snart slut, va? Med Volvo. Hur det gick till. Där man inte ens gick ut och frågade de olika sina egna ägda företag vad de tyckte att de behövde. Utan man tog ett enda exempel och sen fick alla den här lådan, va? En liten papplåda med en skramla lite i ena hörnet. Och sen fick varje kommunalt ägt bolag sätta ihop sina egna delar till det här. Det här kostar ju fruktansvärda pengar, va? Utöver det som man redan betalade i grunden. Och det här visar ju bara att man har ju inget grepp på att skriva en upphandling när det gäller IT. Men då var man åtminstone beslutsfäg, för där blev det ju en affär. Sen har du ju dilemmat när upphandlingarna är klara, så överklagas de ju också. Och då får du ju en utdräkt i tiden som inte är acceptabel. Tar du mikrofonen över till Jan? Ja, då får du kommentera så länge, David. Alltså jag tror att hur får man fart på saker? Det är inte någonting som är specifikt bara för infrastrukturfrågan. Vi gick ut och frågade, jag tror det var 600 små och mellanstora företag, varför de inte väljer att digitalisera sin verksamhet. Och det är absolut majoriteten av dem svarade, vi förstår inte varför. Och det bygger ju på en typ av
förnöjsamhet eller complacency, att varför skulle vi behöva? Det är ju så bra som vi har det. Och det där, hur väcker man dem ur den törnrosasömnen? Är det genom en hot? Ja, förmodligen. Eller är det liksom med någon typ av regulatorisk piska? Jag vet inte. Men det är helt klart så att den förnöjsamheten är väldigt skadlig för Sveriges IT-utveckling. Brett sett. Jan, då får du vara god. Ja, det är klart man inte ska behöva skriva in regleringsbrevet som du säger sådana saker. Men jag kan, det kanske är fel irrelevant jämförelse, men vi har ju byggnormer till exempel. Om det står i regleringsbrevet att en myndighet ska uppföra någonting någonstans och få pengar för det, så behöver man inte ens hänvisa till byggnormen. Den finns och den ska de följa. Och det är väl samma sak här. Det kan gälla IPv6 också och andra saker, hur man ordnar sin internetaccess med fleranslutning, peering och sådana saker. Tycker jag som numera alldeles enskild pensionär. Och så kan jag direkt kommentera. V6 är områdesberoende. Det är när det gäller Telia. Då har de inte bytt utrustning. Men definitivt så är det så att jag sitter ute på Bomvillsjön nere i Halland. Och det... Är mikrofonen? Vad sa du? Men jag håller ju med helt och hållet när det gäller den där delen. Man skulle i princip kunna skriva en regleringsdel som faktiskt är, den behöver inte vara tjock. Den kan vara väldigt, väldigt tunn när det gäller de här delarna. Där kan man specificera, som jag sa förra veckan, så satt vi med Gunnar Hökmark och diskuterade just den. Hur ska man mäta? Då finns det vissa bolag som vill att man ska ha en fluffmätning. Det vill säga tjänst. Vad det nu månne var, skulle man mäta att den här tjänsten fungerar, vilket är då tekniskt sett kanske lite väl fluffigt. Men vi vill ju snarast gå mot hållet av att man ska kunna mäta explicita siffror som är mätbara och som är konkreta, som går att ta i verkligheten. Och det är ett förslag som vi kommer att lägga upp mot Gunnar. Jag höll på att säga inte denna vecka, men nästa vecka tror jag. Vi har en fråga där. Tor Jonsson, Västra Götaland, ansvarig för bredbandsutveckling och den framtagna av den digitala agendan i Västra Götaland. Jag tycker det ser jättebra ut och Gunnars presentation har ju kanon också. Det intressanta här tycker jag är hur skulle ni önska att det gick vidare? Vad ska hända efter det här? Om projektet är färdigt och hur skulle er önskemål om fortsättning se ut? Och kan vi hjälpa till, vi som sitter där kanske? Frågetecken. Det hoppas jag. Ja, det finns ju... När vi fick beviljat från Vinnova att ta fram agendan, då fanns ju fortfarande de innovationsprogramspengar. Det har inte förnyats, det innovationsprogramstänkandet. Det gjordes en motsvarande för Internet of Things där man då har en finansiering på, jag kommer inte ihåg om det är 10 miljoner per år i 5 år med möjlighet till förlängning, som är substantiellt. Och det har vi inte, men Vinnova har ju under vägen varit väldigt tydliga med att ni ska inte tro att det här är enda vägen till paradiset, utan man får ju hitta andra konstellationer och göra andra saker. Och det är ju en av anledningen till att vi är här idag bland annat, därför att det finns ingen utstakad väg. Vi har de här sex satsningsområdena. Vi behöver fler som volonterar in i det här arbetet än vi som var med och gjorde det, vilket var ändå en väldigt bred sammansättning och jag skulle säga en fantastisk uppslutning på de mötena vi hade. Och väldigt bra diskussioner. Så att samverkansforum för att fortsätta diskussionen är en sak. Men sen handlar det ju till viss del om att peka på Gunnar och Anna och Per Gunningsson som inte är här då. Kan man söka forskningsmedel utifrån högskolorna med en del av det här i bagaget ihop med några av oss andra då, så att man kan ta flera av intressenterna och gå hand i hand och söka medel på andra håll. Och det är därför vi är lite intresserade av att höra vad ni tycker om vilka områden är viktigast att gå vidare med. Vilken prioritet ska vi ge vissa saker inom dem? Var är Sverige bra? Så att vi skulle kunna dra nytta av att vi kan sätta oss i förarsäten. Vi kommer ju aldrig kunna göra det här själva. Utan vi måste sätta oss, försöka ta stafettpinnen och hitta inte bara svenska utan även utländska konglomerat och grupperingar där man kan driva den här frågan vidare. I-stiftelsen i sig. Vi diskuterar det internt, om vi har en del i det här där vi skulle kunna ta initiativ och driva det vidare. Men om vi skulle, jag vet inte, vad säger du Gunnar? Ska vi ta några minuter och diskutera vad kan ett lämpligt samverkansforum vara? Vem skulle kunna härbärgera en sån här fortsatt diskussion och se till att
den fortlever med så högt i tak som vi har haft med någon viss frekvens. Ett par möten per år där man fritt sätter igång tankarna. Hur har vi kommit någon vart? Vad är det som är viktigast just nu? Hur skulle konstellationer kunna vara och gå vidare? Men var kan man landa en sån gruppering? Vem skulle kunna hålla i den stafettpinnen? Det får ni... För som ni ser i agendan, vi har inte gjort någon strukturering av arbetet. Vi har liksom fångat upp behov och frågeställningar. Och så. Vad skulle behöva är motsvarande arbete som löper vidare där man kan sitta en organisatorisk... Hur ska vi angripa de här problemen? En del kräver forskning, en del kräver inte alls någon forskning, utan det är den typen av arbete som förr i världen Statens provningsanstalt gjorde, att testa utrustningar och förenlighet och sådana saker. Och en del är då policyfrågor och så. Att gruppera frågeställningar och se vad är en enda mer målsenlig form för de olika frågeställningarna. Och där är vi ju inte, utan vi har ju bara rört runt och sen så har vi skummat det som kommit upp till ytan av det. Även de satsningsområden som jag tog upp här, de kan man naturligtvis säga att de är ändå inte de väsentligaste. De är några satsningsområden. Vi tycker de var rimliga och vi tog dem i agendan. Men skulle man också göra ett fortsatt arbete så kanske man skulle välja att prioritera andra som inte belystes här mer än de som vi har tagit med här. Så att man kommer inte så långt på det arbetet. Så vi hoppas att vi fått igång en diskussion. Men jag tror att det är viktigt att det inte stannar bara med den här agendan och så, för den ändrar inte någonting i sig. Det gör den inte. Har ni några synpunkter i panelen? Vad ni tycker är viktigt eller om det skulle finnas en sak jag är väldigt förvånad över, att den här publiken inte reagerar på det, identitetshanteringen. För det var en av de sakerna som vi stötte och blötte absolut mest. Fysisk infrastruktur, IPv6 och så vidare. Det var väldigt långt upp. Men identitetshanteringen är den absolut centrala delen. Framförallt med autoriseringen som kommer att ske i ett senare skede. Så att authentication authorization-delen är jätteviktig för att vi ska kunna få den här gemensamma strukturen. Och det är oavsett vem som levererar den faktiskt. Igen kommer vi ner till diskussionen, vi är ett litet land, skulle vi kunna ha en identitet som faktiskt vi får när vi föds med personnumret. Den får man ha diskussion uppe. Det är jag lite förvånad om att inte jag reagerar på, för den är central för att vi ska kunna multiaccess, multioperatör, vi ska kunna jobba hemma, vi ska kunna jobba inom ett sjukhus till exempel. Jag ska inte behöva byta identitet 5 gånger om dagen bara för jag flyttar på mig. Nej, men det är ju mer komplext så, eftersom jag tillhör en av dem som drog igång arbetet med Sambi, federationslösningen för vården och omsorgen, så kan jag ju tycka att vården, det tog mig många år, flera år faktiskt, innan Åke Rosander som jobbade på SKL då, och jag som jobbade på Apotekens Service, ett statligt informationsinfrastrukturbolag, förstod varann. Därför han sa BankID alldeles för låg säkerhet. Och jag förstod inte, men efter ett tag insåg jag att det han diskuterade var behovet av rollbaserad identifiering. Jobbar man inom vården och omsorgen så vill man inte med sitt personnummer synliggöras i alla lägen, för då gör man våld på den personliga integriteten. Utan man har ju alla såna här yrken som har certifieringar, så vill man ju då bli som roll, sköterska, roll, läkare eller vad det nu är jag har för roll. Så händer det någonting där man behöver gå tillbaka och veta vem individen var, så kan man ju då titta på vem tjänstgjorde vid det på den platsen vid den tidpunkten, och så kan man baka och säga okej, den läkaren var vid den tidpunkten Pelle Larsson, och då är det han som i det här fallet kanske gjorde något fel. Och det här med rollbaserad kontra personlig och federationsarbetet, alltså jag är så glad att det börjar komma igång i praktiken, både skolfederationen som ju kommer riktigt långt, men även då vård- och omsorgsfederationen som jag tror proppen kommer gå ut under 2016 inför. Så det är två olika sätt att se på det, båda är lika viktiga, men jag kan hålla med om att, men det kanske beror på att vi diskuterar rätt mycket integritet och säkerhet passet innan. Ja, David. Om du tar
digitalisera sjukvården som exempel, så har du ju, du ska dra ut tråd till sjukhusen, du ska köpa upp lämpliga system för att för behandlingen. Du har integritetslagstiftning. Så allt det här ligger ju på olika delar. Allt det här ligger på olika entiteter, både i samhälle och i regering. Och med all respekt för kreativiteten som kan komma från samverkansgrupper, så jag undrar om man inte måste gå lite hårdare fram. Jag är en varm anhängare av piskan i det här sammanhanget. Jag tror att man måste inrätta någon typ av central koordineringsfunktion, vilket ju ni faktiskt skissar på i rapporten. Tittar vi på länder som har kommit långt, så finns det ju en chief internet officer. Estland har en duglig sådan. Danmark är ju på väg dit också. Och det är ju mer en diskussion. Det är ju någon med något, ett starkt mandat att se till att saker och ting händer. Jo, men önskar vi inte ministerstyre, så har vi lite svårt för att åstadkomma det där. Och min respekt för demokratin har ju ökat över tid, ska jag säga. För att jag har många gånger sagt att det är ju banne mig inte svårt. Det vill bara peka med hela handen så det är klart. Ja, men då är det diktatur, då är det inte demokrati. Så att det där är, jag tycker inte vi ska ha en IT-minister i Sverige, och det står jag för fortfarande. Då tycker jag vi har misslyckats, och vi har ju misslyckats, så det är ju bara det vi ser. Det var inte det jag menade. Nej, jag håller med om att IT-ministern är ett svagt kort. Men vi behöver koordinera det, absolut. Och då måste du ha någon som sitter inuti regeringen, mellan departementen, och som har en förmåga att styra det som händer där, så att det blir en koordinerad ansats. Ja. Jag kan säga, hon hette Maria Hell under den här IT-politiska strategigruppsperioden. För vi fick rätt mycket kritik i vår grupp från departementen att vi gjorde inte som man brukar göra. Att man började på departement 1 och så gick man ner och vände, och så gick man upp till departement 2, och sen kom svaret den här vägen tillbaka. Utan vi gick så. Och vi kände oss ju så innovativa och snabba i den här IT-världen. Så det var väl inte huttla om. Vi kan prata med varandra så. Och det gick jättebra, det gick faktiskt bra. Vi kom igenom väldigt långt, och Maria gjorde ett kanonjobb och var helt oförstörd och gick bara rakt emellan. Sen tror jag att hon fick äta upp det lite efteråt. Vad säger du, Maja? men vi nådde faktiskt resultat. Och i den här förståelsen att brygga emellan. Men det är ju en roll som idag inte finns. Alltså. Och det svåra, jag tror, det har ju du svar på, Henrik, det är att tveksam till om den skulle bli respekterad som en roll som har ett sånt mandat mellan departementen. Vad tror du? Anna Kahn-Hatt hade ju en sådan roll, en väldigt tydlig roll, att vara då IT-minister och vara samordnande sådan. Men då la man ju problemen i hennes knä. Ja, problem. Men alltså, vi uppnådde en hel del, skulle jag säga. Ja. E-förvaltningsstrategin gick ju väldigt bra, tycker jag. Digitala agendan också. Nu ska jag vara lite djävulens advokat. Digitala agendan var jättetrevlig, men den gjorde ingenting. Ja, absolut gjorde det. Ja, men du har ju fått oerhört många ringar runt om landet. Västra Götalandsregionen har lagt ner oerhört mycket tid på att ta fram sin egen regionala digitala agenda. Ja. Varenda län, varenda region men har tagit fram. Men har det blivit något av det? Absolut. I praktiken? Ja, tycker jag. Vad? Alltså, jag kan inte peka på att... Jo, men gör det. Det går inte peka på att just den här fiberdragningen är gjord. Nej. Just därför att vi satt igång arbetet med den digitala agendan. Nej, men det är ett bra exempel. För då blir jag glad. Är det så att det har resulterat i att det kommer fiber i marken? Bra. Men för mig blev digitala agendan var ju en utbildning i min värld, och den är jätteviktig. Men det är ju nästa steg, själva görandet, som är ju, jag tycker att... Alltså, vi lyfter frågorna till en helt ny nivå. Bredbandsfrågorna diskuterades oerhört mycket på kommunstyrelsenivå. Och det är bland annat tack vare att vi fick igång ett tänk kring digitala agendan, bredbandsstrategierna, e-förvaltningsstrategin. Alltså, det där är ju inte isolerade öar, utan det där hänger ihop. Och tillsammans fick vi upp frågorna på en strategisk nivå runt om i kommunerna. Jag är helt övertygad om att det har gjort jättestor skillnad. Bra. Det jag ser, som jag har sett, har gjort stor skillnad, det är när man i den förvaltningen, den statliga företagsportföljen, aktiebolagsportföljen, infört krav på hållbarhetsredovisning. Och sen har man satt ordföranden ansvarig. Och det ska revideras, man ska ha en hållbarhetsrapport, helst inkluderad i hela årsredovisningen. Och så följer man upp det. Och den delen kommer aldrig agendan till. Att man ställde krav på plan och sen följde upp att man hade gjort något mot den. Och det är det jag känner, att vi är duktiga på att lära, att få upp diskussionen. Men därifrån till den egentliga handlingen är det fortfarande ett steg kvar. Har du en kommentar, Tosa, nu? Ja. Jag hade det. Henrik har ju rätt. Den här digitala agendan har gjort stor skillnad. Vad bra. Alltså, vi är ju 49 kommuner i Västra Götaland, 1,6 miljoner invånare. Att det som vi gjort med den regionala agendan
tillsammans med det som SKL gör, alltså vem har gjort vad, är ju att man har ju fått en helt annat fokus på frågorna. Man har fått ett annat mognad för att prata digitalisering. Och att kommunledningarna och ledningar även inom VGR tycker det här är viktigt och intressant. Det har ju skett. Så nu sitter vi ju och väntar på att 17 av de här identitetsstrulet och juridikstrulet, om de löser det så kan vi ju bara forsa fram. Nu blir vi stoppade när vi har fått upp en aktivitet, ett intresse, en mognad. Och så sitter det lite annat små skitgrejer som gör att vi inte kommer vidare liksom, på ett bra sätt. Jag brukar säga att infrastruktur är politiskt okontroversiellt. Är det så? Eller jag får nästan lämna kvar den där mikrofonen. Är det så att det är okontroversiellt? Så att den digitala agendan och det bra kunskap som den har lyft och diskussionsnivån som den har lyft klarar skiften i politisk ledning för kommunerna? Absolut. Det gör den. Mm. Ja, men då tar jag tillbaka. Alltså, jag var inte den som är den. Men jag vill fortfarande se det i praktiken. Yes. Jag tror man måste se att det är en process också det här. Och delarna kompletterar varann. Så jag tror att den här utbildningsdelen och att öka förståelsen och intresset i alla led i samhället är en viktig del i att också komma framåt i de konkreta stegen. Jag har mer fokuserat användningen och att alla ska kunna använda sin PC och så. Så att det här är väl bra. För det, vad det leder till är väl ändå det jag hoppas på, den här avancerade beställaren. Och i bästa fall ska man ju då beställa funktionalitet. För den dagen man går in och säger att jag ska ha en sån och tre såna, då har man ju tagit bort den kompetensen som man förhoppningsvis får av sin leverantör för att få någonting som är på en teknisk framkant och kanske har längre livslängd. Ja. Mycket från min sida. Men flera frågor. Jag har massor med områden som inte... Ingen har kommit fram till vem som borde hålla ihop det här. Jo, någon på regeringskansliet. Nej, jag är bara lite nyfiken just den nationell koordinering. Det låter ju ganska fint och jag tänker på internet, det är ju rätt fragmenterat. Det är många olika klubbar och det är mobilutveckling. Håll den motsatt. 3GPP och allt möjligt sånt där. Hur ser ni den här nationella koordineringen? Det låter ju fluffigt och fint, men i praktiken fattar jag inte hur den har tänkt det ska fungera. Ja, Christian. Jag ska öppna käften som vanligt. Ja. För att vara helt ärlig, branschen i Sverige, om vi diskuterar involverade branschmänniskor som jobbar dels i standardisering eller därtill närliggande, är väldigt få. Det är inte ett problem att göra en sammankallande i Sverige för att få ihop ett underlag som fungerar bra och som man kan uppdatera sig en gång i halvåret eller något liknande. Det borde inte vara ett stort problem i Sverige. Det är väldigt få människor involverade. Jag tror det är 1500 vi räknat max. Men då, som vem har ser någon... du ja, men då, skulle kunna göra detta? Då, alltså, det kan vara en ES, kan vara alltså, någon som sammankallar. För i övrigt tror jag att det blir ett självgående piano lite grann. Det blir självrullande efter ett tag. Får man en sammankallande där man har respekt, framförallt kanske också. Så det är, inte en, det är ingen privat firma och det behöver nödvändigtvis inte vara kommunikationsdepartementet. Utan man har en sammankallande där man lyfter upp det här lite mer publikt, mediamässigt. Man får kanske visa sitt namn, man kan ha med sig att vi är med och stödjer det här. Det finns en del marknadsmässig marketingprylar som man kan lägga på som ger någonting tillbaka, men där man också ger någonting tillbaka till Sverige. Jag tror faktiskt det går att göra. Du ser framför dig alltså, ja, inte internetdagen utan internetinfrastrukturdagarna. Ja, typ. Det kanske är en idé. Jag vet inte. Nej, jag håller med Christian. Vi har ju pratat mycket om att det kan vara viktigt att få en oberoende part som liksom koordinerar och stödjer det hela. Ja, jag ska säga att vi diskuterar frågeställningarna om vad, som jag sagt tidigare, vad kan internetstiftelsen i Sverige göra inom det här området? För det här är ju egentligen ett smörgåsbord över vad som behöver göras. Men alla har ju inte kunskap eller man, det är valda delar som man kan ha möjlighet för att ta sig an. Nu tar vi till dig. Ralf, jo, jag ser både ett problem, jag har en fråga och kanske ett påstående till och med. Fiber på många ställen, du nämnde att många ideella föreningar äger ju en del av de här. Är det verkligen sant? Är det
öppen fiber verkligen som de här ideella föreningarna äger och kan från en dag till en annan använda en annan leverantör. Och då är inte det de här bolagen som egentligen styr över hur infrastrukturen byggs ut. Och där kanske så behöver man komma med den stora handen och berätta piskan med hur det ska funka egentligen. Jag ser det inte många som har verkligen öppen fiber på det sättet. Nej, alltså det ser ju ut på många olika sätt. Det finns ju exempel på föreningar som verkligen har öppen fiber där man kan välja tjänsteleverantör helt själv. Till skräckexempel där man är upplåst 15-20 år framåt i tiden. Nej, inte bara Telia. Det finns andra operatörer också. Jag har ingen anledning att nämna dem. Men det finns andra också. Det är inte bara Telia. Jag har respekt för människors val att själv välja. Jag har jag har önskemål hur det borde se ut. För att man ska ha bra konkurrens, bra möjlighet att kunna välja och så vidare. Men det råder fri avtalsfrihet. Och det finns guider, det finns bra dokumentation som man kan ta del av. SKL har ju sin guide exempelvis. Det finns många andra bra guider som man kan dra nytta av och få information. Om man då väljer att bortse från detta och låsa upp sig i en 15 år framåt. Ja, det är vårt fritt land. Det gäller att alla medlemmar i den föreningen kan kliva in och förstå vad det är man ger sig in i. Å andra sidan så är det faktiskt så att det är förenat en kostnad med att dra ner fibern. Så är man villig att göra avbetalningen på 500 spänn i månaden så har du en 15-årig avbetalningsplan för grävningen. Punkt slut. Tar du kostnaden själv up front och tar den, då ska du ha ett öppenhet. Men så det är ju faktiskt en betalningsmodell och en affärsmodell på bolagen som styr mångt och mycket idag. Mm. Ska vi se om vi hinner någon mer fråga? Sveriges styrkor, kan ni inte hjälpa oss här? Vad är det ni tror att vi skulle vara bäst på att ge oss i kast med? Är det någon som vågar sig på en liten fundering? Ta något som du är bra på. Nej, det är ju inte lätt det här. Alltså, ska vi ge oss ut och diskutera en agenda, en internetinfrastruktur för framtiden med omvärlden, så kom ju frågan på, som ett brev på posten. Ja, men vad tänker ni göra? Vad vill ni bidra med? Inga funderingar på satsningsområden. Då går vi till gänget här. David, du har inte sagt något för länge. Nej, men Sveriges styrka är att vi har en väldigt fin infrastruktur idag. Men frågan är vi har imorgon. Ja. Det är, styrkan är ju där vi är idag. Det är både vår välsignelse och vår förbannelse. Om vi har den, om vi är på framkant, då är det bara vi som ser att det här problemet kommer. Det är ju ett himla ansvar som vi måste axla då och redan nu börja fundera på den där nästa generations infrastruktur. Ja. Ja. Jag höll på att komma lite. Ja, jag blev liksom så på hugget. Ja. Henrik, har vi något du tycker vi ska lyfta fram Sverige på? Alltså, om det är någonting vi är väldigt bra på så kanske vi ska sikta in oss och koncentrera oss på det som vi är mindre bra på. Jag skulle vilja önska att vi kan få bredda debatten något. Det här dokumentet är jättebra och ytterpolitiken tycker jag är väldigt spännande, men det är en ganska begränsad del av samhället som är liksom djupt intresserade av den här typen av frågor. En förklaring kan ju vara att den här diskussionen, den här sektorn är lite avgränsad. En fråga som jag tycker det finns väldigt många frågor som är viktiga för IT-sektorn som man kan bredda debatten till. Exempelvis validering av utländska examina. Att snabbare få in utländska medborgare på svenska arbetsmarknaden. Oerhört viktigt. En fråga som Stockholms bostadsmarknad. Jag vet inte om Google, om ni har problem att få hit nyckelpersoner därför att det är svårt att få en lägenhet. Att man måste stå i kö 20 år för att få en hyreslägenhet i den här stan. Varför diskuterar inte vi sådana frågor? Exempelvis. Det finns ju lösningar, men de är ju inte så... Nej, och de är inte politiskt korrekta. Och det tycker jag är tragiskt att vi inte diskuterar dem. Eller ta det här med frågan om bara den filosofiska synen på vinst. Som vi ser som något negativt på många sätt och vis i det här landet. Alltså vinst är ju ett sätt för företag att kunna dra nytta av en investering och låta pengarna göra nytta någon annanstans. Det tycker jag är en fråga vi skulle kunna diskutera också. Liten bit från internets infrastruktur. Ja, fast det är fortfarande relevant. Ja, det håller jag med om. Vi går till Christian. Har du hunnit tänka ut något?
Du behöver inte kalendra till alltså, jag jobbar ju då på en tillverkande firma faktiskt. En av de få som finns kvar i Sverige. Det man kan se, vi har väldigt bra samarbete med universiteten. Jag hoppades på att Vinnova skulle faktiskt skjuta till lite pengar i alla fall inför kommande år. För att vi har kunskapen, det är ingen tvekan. Vi har definitivt kunskapen i Sverige. Men just att vi som samhälle tycker det här är en väsentlig del för det är att lägga sig framkant på någonting. Det behöver inte nödvändigtvis vara extremt dyr optisk utveckling, men det kan vara, ja, hur tar vi fram nya routingprotokoll, supportera med pengar när folk faktiskt åker iväg till standardisering. Inte helt oväsentligt på små firmor. Ericsson är väldigt stora och har mycket pengar och en del folk. Sådana saker som stöd från myndighetssidan. Vi har den här innovationsupphandling till exempel, där man kan faktiskt frångå vissa saker för att få en innovativ teknikupphandling. Men det kräver också att du har kunskapsnivån ute på de beställarna som finns. Där finns mycket vi kan göra. Väldigt, väldigt mycket. Ja, det finns naturligtvis jättemånga viktiga frågor här. Jag tycker det här med just internetkvaliteten är en väldigt viktig fråga. För tittar vi på, vi har en bra infrastruktur idag. Men ska vi möta alla de möjliga tjänster och de möjligheter som digitaliseringen kan ge framåt, så behöver vi vidareutveckla den. Och inklusive pålitlighet och tillförlitlighet. Och det kräver också mätbarhet. Så det tycker jag är jätteviktiga frågor. Gunnar, vad tycker du? Nej, du har mikrofon på dig. Ja, jag har ju mikrofon på precis. Jag kan stanna i mitt eget område, då, akademiska forskningen. Där Sverige har en lång tradition av tillämpad systemorienterad forskning som har väldigt hög kvalitet med stor synlighet i världen. Men det finns inga utlysningar om det området, och att vi till mans och dra till andra områden. Antingen mot tillämpningsområden, alla de här stora utmaningarna som EU riktar på med smarta städer och liknande, smart grid och allt vad det heter. Eller så rör man sig mot dataanalys och den formen av frågor. Det är viktiga områden det också, det är inte det, men det svälts ut i de här forskning som gäller infrastrukturen just nu. Så där skulle jag gärna, det skulle vara väldigt lätt att bibehålla den som finns där och även kanske få lite nytt liv och lite ny entusiasm för den typen av frågor. Ja, och jag kan ju tycka att jag vill fånga det här momentumet att vi faktiskt fortfarande tillhör dem som är långt framme. Att se om vi kan göra någonting för att hålla oss där, så att säga. Det vill säga fortsätta de här diskussionerna. För att som ni märker, det är ett gigantiskt område. Internets infrastruktur spänner ju hur brett som helst. Och att försöka vaska fram, och ni förstår kanske det om ni går in och tittar på hemsidan och ser den här bunken av åtgärder som då har dykt upp att vi behövde göra. Vi tog nämligen utgångspunkt i ett par av sektorerna och funderade på vad vill de här se att de ska kunna göra i framtiden. Och så försökte vi se då vad av sådana saker kan vara generiska och hamna inne i den här infrastruktur, solkroppen. Och jag ser ju en möjlighet för Internetstiftelsen i Sverige att fortsätta att vara ett nav. Och den diskussionen har vi kvar att göra klar i styrelsen för att se hur stiftelsen kan bidra i det här. Men jag hoppas vi ska kunna göra det. Ska du få sista ordet och frågan? Mikrofonen kommer och sen så låter vi den här diskussionen ta slut. Vi ska hinna tacka talarna också. Ja, någonting vi har i Sverige är stiftelser som tar ansvar för infrastruktur, IIS och Stokab till exempel. Det är någonting som för Sverige och Stockholm har varit väldigt viktigt, och jag tror att vi ska se mer av den formen. Det finns nytta i det. Tack. Hörrni, ni ska ha stort tack i publiken. Ni har varit delaktiga, vilket jag uppskattar, och kanske en förutsättning så här dags på dagen, för annars hade ni somnat. Har ni några i er omgivning som ni tror behöver ett exemplar och fortfarande vill ha fysiskt sån, så finns det ju sådana kvar att hämta här, och det finns där borta vid dörren också. Sen tycker jag att vi ger panelen en stor applåd, och Gunnar som har presenterat agendan. Tack ska ni ha.
Tänker du avsluta för ishockey-SVT? För då tar inte jag den pucken. Då får du tänkte nämna några korta ord. Jag vill tacka så hemskt mycket alla deltagare, både dig Ylva och övriga panelister nu och tidigare under dagen från ishockey-SVT styrelse. Jag tycker det var spännande att Norani började i morse och nämnde att vi har ju ett par nya lager så att säga ovanpå OSI-stacken för er som är tekniskt historiskt bevandrade. Det har tillkommit förutom de här tekniska nivåerna även de juridiska och de ekonomiska aspekterna. Och det reser väldigt många spännande och viktiga frågor som inte är de lättaste att hantera. Och ni har gjort ett strålande jobb att bearbeta dem och vi ser fram emot en fortsatt diskussion kring detta. Är det fler här som är intresserade av frågorna? Det är ni troligen eftersom ni sitter kvar. Så får ni gärna bli medlemmar i ISOC-SC där vi tycker att det är viktigt att fortsätta dialogen. Vi kommer att bjuda in till ett möte den 8 december på kvällen där vi försöker fånga upp det som har kommit fram idag och kanske har ännu mer utav en dialog med de som är närvarande då. Det kommer ett e-postmeddelande efter dagens session till alla som har varit registrerade på spåret så ni får alla detaljer kring den sammankomsten. Så vi fortsätter dialogen där och går gärna med som medlemmar som sagt. Och ja, det kanske kan räcka så. Tack så mycket. Tack så mycket publiken. Tack.